Det är en guldglittrande torsdagkväll här i fyran. Det är 2 timmar kvar innan det är dags för Bingolottos jubileumssändning. Jag står här med artist och publikansvarig Katrin. Du måste vara på helspänn nu. Det är hur lugnt som helst. Jaha. Har du alltid varit så lugnt genom alla år? Ja, nästan. Alla år. Alltså, någonting måste ha hänt. Någonting. Ja, jag fastnade i hissen med David Bowie en gång. Vad sa du, sa du? Jag fastnade i en hiss på väg till scenen. Men det löste sig. Okej, förutom det, då är det hur tryggt som helst. Här är vi hur lugna som helst. Det är bra. Vi ses 8 och jag hoppas ju att det händer någonting oförutsett. Vi ses då. Nedräkningen har startat på allvar. Det är bara 1 timme kvar till Bingolottos jubileumssändning. Leif Loket Olsson, vad betyder kvällens sändning för dig personligen? Ja, fantastiskt. Jag har inte varit i den här studion på ganska länge nu. Det är ju länge sedan jag lovade det här. Men nu kommer jag tillbaka. Och ikväll ska vi ha fest, jag lovar det. Och vi kommer allesammans, Lasse Kronér, Lotta Engberg, Rickard Olsson, Janne Bylund och jag underhåller hela tiden. Och det är mycket att vinna också. Så missa nu inte rätt, utan sitt kvar där hemma och titta på den här 20-årsjubileumssändningen. Som är. Får jag fråga Leif, kommer det bli några bus? Kommer det säkert att bli. Ni kommer att få se många av de roliga samtalen som jag. Ja, det går inte att ha tråkigt med den här tjejen. Förutom att det är en halvtimme bara kvar till Bingolottos jubileumskväll så börjar läcka mot jul. Men du tar inte ledigt för det? Nej, absolut inte. För då är ni allihop med välkomna att hänga på oss till Liseberg. Då startar nämligen Jullotta på Liseberg. Och där ska vi sjunga. Vi ska sjunga traditionella julsånger, vi ska sjunga nya julsånger. Framförallt ska vi sjunga allsång tillsammans. Så att alla ni som sitter där hemma sugen på allsång, man kan göra det på vintern också. När börjar det? Vi börjar nästa torsdag klockan 20.00. Och det kommer Sanna Nilsen, Pontare, det kommer Chris Medina. Det kommer bli så mycket helg. Massor. Bra. Men nu till kvällen. Vi ses om en stund, va? Bra. Vad är musiken? Bingobära och jag är taggade. Nu är det äntligen dags för minnen, miljoner och myspis. Ikväll så skriver vi tv-historia med Bingolottos jubileumskväll. Bingolotto, ett program som i all ödmjukhet började 1991. Ikväll ska det duttas och vinnas för glatta livet. Och ni är varmt välkomna alla som sitter där hemma i tv-soffan. Vad säger du, ska vi... Här är Bingolottos jubileumssändning. Bingolottos 20-årsjubileum presenteras av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, direktcharter till Thailand och Mexiko. Audio och video, hemelektronik i butik och på nätet. Och Claes Olsson. Bingolotto 20 år. Ja, åren går. Det har alltid varit lika kul att jobba med Bingolotto-gänget. Kul. Grattis. Ja, då har man pussat loket också. Grattis Bingolotto 20 år! Ett stort grattis till Bingolotto. Hipp hipp! Men grattis på 20-årsdagen från ett soligt Los Angeles ända hem till Sverige. Puss och kram. Grattis Bingolotto. Boop. Over and out. Välkomna till Bingolotto ifrån Göteborg. Här kan vi ringa, här kan vi vinna. Hit kan vi ringa, här kan man vinna. Bingolotto på TV4 varje söndag på TV4. Tack så mycket. Mina damer och herrar, kära vänner. Kvällen till ära så skulle jag vilja att ni reser er upp och ger en alldeles stor, varm och välkomnande applåd till Bingolottos programledare, Janne Bylund!
Lotta Engberg. Rickard Olsson. Lasse Kroner. Och sist men inte minst, Leif Loken Olsson. Varsågod och slå ner. Ja, välkomna till Bingolotto som fyller 20 år. Och en extra applåd tycker jag till Christer Sjögren. Ja. Han är nämligen den artist som har svenska rekordet i Bingolotto medverkan. 27 gånger har han varit med på 20 år. Det är bara att räkna efter. 17 mer program än vad jag har gjort. Så det är grymt imponerande. Och mina kära gamla inom citationstecken företrädare, hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Tack. Väldigt kul att vara här. Härligt. Tyvärr kan inte Gunde Svan vara närvarande, han är sjuk. Men vi hälsar och vinkar och hoppas att du ska känna dig bättre. Så får du dyka upp på nästa jubileum, det lovar vi minsann. Så all kärlek från oss här i tv-soffan. Hej då, Gunde. Vi är på dig. Ja, Leif, hur känns det att vara tillbaka på brottsplatsen? Ja, det känns fantastiskt. Det har varit väldigt uppskruvat det här jubileet, så jag hoppas att vi ska kunna motsvara förväntningarna nu. Jag har ju sålt mycket brickor och det känns jätteroligt att vara här igen tillsammans med de här. Ja, ja, absolut. Och du har gått igång på en gång, det hör jag. Ja, det. Vi har fått mycket lotter och nu börjar vi. Hallå. Ja, vad härligt. Och vi, 20 år har gått och vi kommer att visa en hel del minnen, musik och en del överraskningar. Och jag vet att det har sålts en hel del lotter också. Och vinsterna kommer att vara fantastiska. Bland annat den här bilen som står inne i studion kommer ni ha chans att vinna. Ni som sitter på Bingolotter. Och en lycklig vinnare kommer att få spela Färgfemman tillsammans med ingen mindre än Leif Loket Olsson. Nu är det många som ringer. Alla med låt får ringa in på 099 315 80. Alla med låten, ni kan ringa stora delar av kvällen. Det är bilar och det finns givetvis en miljonvinst som vanligt och brukligt är. Absolut. Och det är precis 20 år sedan Bingolotto startade 1991. Och när första programmet hade gått, ja, då ringdes kanalen ner av tittare som undrade: vem är den här programledaren? Vart kan man köpa Bingolotter? Och det var då programmakarna förstod att här har vi något stort på gång. Premiär är det nu för Bingolotto i TV4. Jag hade inte kunnat drömma om att så många ville vara med och spela. Bingolottobrickorna är redan slutsålda på de flesta håll i landet. Över till Göteborg och Leif Loket Olsson. Året var 1991. Sovjetunionen kollapsade. Samtidigt poppade en ny stormakt upp, Göteborg, på världskartan. Och anledningen var bingo. Från att ha levt en tynande tillvaro blev det, tack vare en kille från lokalradion och handbollen, en angelägenhet för alla. Hallå? För mig blev Loket mannen som kunde och hade varit i varje ort i hela Sverige. Hallå? Vem är du? Efrem. Hej Efrem. Från Katrineholm. Från Sörmland, Katrineholm. Välkommen till oss. Ursviken, Skellefteå i Västerbotten. Jajamensan. Från Knisling i Skåne. Ja. Välkommen Britta. Ifrån? Flen. Flen i Sörmland. I Sörmland. Ja. Tror inte vi har haft någon ifrån Flen tidigare. Det var roligt. Bertil Ivar, Gustav eller Olof? Han gick från 69 000 sålda lotter till 6 miljoner lotter i veckan. Föreningslivet fick 7,8 miljarder. Och mannen med lådorna blev årets tv-personlighet flera gånger. Jag söker Ingegerd Ragnarsson. Ja, vem fan är du då? Vi ringer ifrån Bingolotto i Göteborg. Har du Ingegerd här? Jaha. Ja.
Och till slut visste till och med Madonna vem Loket var. Det är imponerande, va? Madonna. Ja, det är bra. Ja, Leif, hur förändrades livet då när du började med Bingolotto? Jag var ju överallt och skulle sälja, hjälpa föreningarna och sälja lotter. Alla kände igen mig överallt. Men jag stod ut med det. Jag tyckte det var trevligt. Fantastiskt. Men det var inte alla som liksom visste vem jag var. Ringde Nancy i Halmstad en gång. Och så sa, hallå, ja. Träffas Nancy? Ja, det är jag. Vad gör du? Jag ser på tv. Vad ser du på då? Jag ser på Bingolotto, men det är inget särskilt så jag kan prata. Det är inte roligt att höra. Så det var mycket sånt som var roligt, måste man säga. Men det svarade så, du har berättat för mig att du var Sveriges andra populäraste person två år i rad. Först var statsministern, sen var det du och sen var det kungen. Kungen var på tredje plats. Ja. Det är galet ju. Ja, det var fantastiskt. Så stort var ju Bingolotto på den tiden. Jag fick Hylandpriset och jag blev Sveriges största manliga tv-personlighet tre gånger i rad. Mm. Bra. Tillsammans med Susan Reuter som var den kvinnliga. Och Svensson Svensson var det bästa programmet. Men du, alltså, jag tänker på det här med bingon, som Janne sa, för den tynande tillvaro. Vad var det för sprängkraft som du hittade i bingon, tycker du? Nej, men jag hade hållit på med bingo, i vanlig bingo länge. Och så Gert Eklund, som är mannen bakom det här, han finns väl någonstans här, tror jag. Han ringde till mig och sa, skulle du kunna tänka dig programledare att vi ska spela bingo i tv? Jag har varit i Danmark, i Ålborg och tittat på detta. Och jag var ju här i Göteborg väldigt mycket bingo. Så tänkte jag, då jobbar jag på lokalråden så jag fick inte känslighet till det. Men jag sa, vi kan väl åka titta i Ålborg så försöker vi. Och så gick det till när vi satte igång. Och det var 88 detta. 89 tror jag det var. 89. Och sen gick det så jäkla bra där så vi tänkte, det här skulle väl kunna gå i hela landet. Och då var det Nordic Channel egentligen från början, så var TV5 som vi tyckte var ju bra, för de sände från England, vi kunde ha reklam i TV och allting. Det var ju bra, men då blev TV3 och TV4 väldigt nyfikna, det är något på gång här. Och då anmälde de också sitt intresse, och Janne Zachrisson var nöjeschef på TV4 på den tiden, och vi bestämde oss för TV4. Och vi hann inte göra det innan de fick den tredje markbundna kanalen. Och det var ju jättebra. Man slapp av paraboler och tryckte på en knapp där, så flög jag in. Så var det. Och det gick ju spikrakt. Jag tror det också samtidigt att det här att du som person, du är så fantastisk på att köta med folk. Tack för det. Ja, men visst är du det? Var kommer detta ifrån? Ja, jag vet inte. Men jag tror att alla pusselbitar som är med mig passar väl in. När jag var i handbollsdomar ute i världen och tog ansvar för någonting. Det får man göra här också. Mm. Det går inte att slarva, utan det ska ju vara riktigt också. Annars går det helsike. Mm. Så att det var viktigt, och det tror jag klarar. Och att jag kan hela Sveriges geografi är ju många, ja, det är som ju tror. Men det kan jag inte. Är det någon som kan det, säger du eller? Det var någon som skulle ordna en tävling mellan mig och Hasse Tellemar. Jag vågade inte ställa upp. Och han vågade inte heller ställa upp. Så det blev ingen tävling. Men du, den 97 var en massa tjafs i tidningarna att de skulle byta ut dig mot Oldsberg. Var det inte så? Ja, det var mycket sånt. Det var ju mitt eviga tjötande om att vi måste ha dansbandsmusik. Det går inte med någon annan musik. Det måste vara den kramvänliga, goa musiken. Ja. Så att äldre människor framförallt får nytta av det här. Det kör jag på, och det var inte alla som tyckte det. Och därför var det mycket kött om både det ena och det andra. Men Jan Scheman sitter här i publiken någonstans. Hur tänkte man egentligen byta ut Loket här? Jag tänkte inte så. Nej. Jag tänkte så här. Vi har, det är som man har Pelé i landslaget. Och vi hade Pelé i vårt programledarlag, så det var ju aldrig något snack om att byta ut honom. Han blev ju kvar. Ja. Så enkelt var det med det. Bra beslut. Och delar av succén har ju också att göra med att det är direktsändning. Allting händer här och nu. Absolut. Och då gäller det att kunna hantera det oförutsedda. Ja. På det du! Det är Majken Drevet. Majken Drevet kanske det ska vara, Majken, va? Hämta pappa då. Han är på toa. Jasså. Oj, jävla. Är det Loket? Kappmat. Tycker du om piroger? Nej. Alltså, vad gör ni för något, du? Ja, Majken, men inte Drevet. Karlström. Majken Karlström. Du hör inte vem det är, va? Jo, det är morfar. Jasså. Det var väl bra. Har pappa kommit ut? Nej. Nu ska du få en låda här, du. Vem är du då? Ja, det vet jag inte. Nej. Vem är du? Nu kommer pappa. Yes.
morfar. Nej, det är inte morfar. Hallå. Vet ni vad det står här? Majken står det. Drev ett litet hotell i Sölvesborg. Så kan man också läsa i pappren om inte man skriver. Hej Majken. Lysande. Ja, det kommer jag väl ihåg. Majken drev ett hotell. Ja, det var så det var. Hon var helt chockad och sa, drevet? Nej, Karlström. Men nu ska vi ska låta ut grejer också. Det är det Bingo låter handla om. Två vinnare ska få åka till Barbados till ett värde av 50 000 kronor. Och nu rycker alla i bingolotterna. Passa på, ni ser fantastiska bilder. Det här är inte Norrbyn, Hörnefors, sommarstugan direkt. Vi ska låta ut. Första numret är 4612 och 12470. Och på serielott nummer 4611 och 53124. Stort grattis! Det var nära det. Och efter dig, Leif, så gick ju bingolotten vidare till en annan populär göteborgare som faktiskt har haft det här programmet näst längst av alla. Just det. Mm. Är det. Året är 1999 och hela världen lever i oro för millenniebuggen. I Sverige oroar vi oss för vem ska ta över efter Loket. Och det är klart att det kändes naturligt att leta ny programledare bland gatumusikanterna. Bingobärra försvann och världsstjärnorna började dyka upp. Nu blev Bingolotto show. Dubbellotten infördes och Lasse utmanade idrottsstjärnor med varierande resultat. Helt plötsligt fanns det inga gränser. Från Lasses allt kalare och allt smalare gässa sköljdes vi över av tokigheter. Det talar, vad är det som... Yes! Och den största vinsten på 31,5 miljoner delades ut. Det är inte sant. Ja, det är inte sant. Ja, men det var verkligen, det var inte sant liksom. Hur mycket var det? 31 miljoner var det, tror jag, va? Alltså, när man gör ett spel så och så sitter man och skissar, alltså det absolut största vinsten som kan ske kan ju inte ske. Det är ju något som man ska locka med liksom. Men allting gick Ullas väg, Ulla tror hon heter. Mm. Och allting, hon hade dubbellott, hon fick högsta vinsten och det var någon, jag tror det var en guldkväll eller jubileumskväll, så vi hade högre vinster och det var helt sinnessjukt. Och nu känns det som här i ditt liv, för Guldulla är, sitter här någonstans. Vart är du någonstans? Vinka! Där har vi henne! Oh, där Lasse. Är hon ju! Där har jag måste fram och kramas! Hej! Hej! Hej, vad kul att se dig igen! Hej Ulla! Hej! Alltså, kommer ni ihåg kvällen fortfarande? Ja. Hur liksom, vad har hänt efteråt? Hur många år sedan är det? 9 år sedan? 8 år sedan? 9. Mm. Vad har hänt efteråt? Vad gör ni? Jobbar ni fortfarande? Har ni lagt av? Ni ligger bara hemma och surplar martinis hela dagarna? Eller vad gör ni? Nej, vi jobbar vi lite. Njuter. Jobbar lite. Har ni kvar? Ni hade blomsteraffär för mig. Ja, vi har firman kvar. Fast ja. Vi har inte butiken kvar. Ja, okay. Där vi hade den då. Har ni gjort slut på allt? Nej, hon är. Nej, oh, nej. Ska du med? Ska du med, säger du? Jag åker gärna med. Inga problem. Helt sanslut, kul att ha er ikväll. Mm. Gott att ni är här. Jätteskoj. Mm. Förstår det. Janne? Jajamän, tack så mycket. Lasse, och kul att få träffa och se Guldulla. Stor applåd. Vi ska ta en liten paus, sen ska vi spela ettans bingo med Leif Loket Olsson faktiskt. Och sen kommer Christer Sjögren tillbaks och kommer att skapa tv-historia. Jag lovar, det kommer att bli helt galet. Ja, jag vill
självfallet gratulera Bingolotto till de här 20 åren. Och faktum är att när jag spelade det här själv för första gången så sa jag, som jag brukar säga, det sa dutt. Välkomna tillbaka, och för nytillkomna tittare vill jag bara meddela att här spelar vi bingo som på den gamla goda tiden. Och titta här lite grann på vad ni kan vinna för någonting. 1992 fick Bingolotto sin första miljonär, Annette från Kumla. Sedan dess har över 800 personer blivit Bingolotto-miljonärer genom åren. Och ikväll kan du bli det, i ettans bingo. Du kan också få åka till spännande och soliga Kuba eller välja vinsten själv för 50 eller 100 000 kronor. Välj bland massor av fina vinster. En Segway som tar dig dit du vill, eller om du verkligen vill sitta fint, välj heminredning för 100 000 kronor. Och för sköna gamla minnens skull, Lokets bästa. Ja, vad är det som är Lokets bästa då? Ja, Lokets bästa är ju egentligen den videon med alla roliga klipp och så vidare. Men Lokets bästa låda som jag valde ut, det är hästen. Kommer du ihåg hästen? Oh, ja. Alla ville vinna hästen. Alla utom Edor från Skördenö. Han var ju bonde där inne i trakterna och sa, vilket nummer Edor? 4. Så han, du har vunnit hästen. Nej fan, så han, jag har hästar. Han trodde han vann en häst, men det var ju att komma till Solvalla och vinna massa pengar. Och det har man chansen här nu. Om man får bingo på en speciell rad, är det inte så? Titta, får ni se. Jajamän. Ni, då kan ni alltså vinna Guardian Rose, heter hästen, som har nummer 2 i den fjärde V75-avdelningen på lördag. Och det är på Färjestad. Och Guardian Rose tränas av Mantorp, tränar Didrik Melnick och körs av Torbjörn Jansson. Om hästen vinner så vinner du 100 000. Blir den tvåa vinner du 75 000. Och blir den trea eller sämre vinner 50 000. Alla som alltså får bingo på den raden, tänk på det nu. Och för säkerhets skull skickar vi också med en Harry Boy som är värd 5 000 kronor. Och det kan ju bli hur mycket som helst. Nu är det chans. Jajamän. Nu är det chans. Ja, det kan vara det. Hästen springer alltså på lördag och jag redovisar vinsten i Bingolotto på söndag faktiskt. Så men nu får du köra igång ettans bingo. Ska jag göra det? Jajamän. Okej, var med nu. Fram med duttpennorna, för nu sätter vi igång. Ska jag lära alla de andra hur man ska ropa också. Nu börjar vi. Vi börjar nu. Första numret är Ivar 1919. Bra start. Alltså. Absolut inte. Vi fortsätter med Gustav 55. 55. Inte femma femma utan 55. Varför det? Väldigt viktigt. Jag förklarar det sen för Erika. Ja, gör det. Jag längtar redan. Olof 61. 61. Bertil 9, nummer 9. Nummer 9, det? Nio. Nummer 9, ja. Nummer 9. Niklas 45, 4-5. Låter som ett fotbollsresultat. Då. Ja. Olof 65, 6-5. Ska jag dutta åt dig? Kan du göra? Ja. Bertil 2, nummer 2. Gustav 52, 5-2. Härlig musik i bakgrunden, så ska det vara. Det har jag alltid i mitt program. Har du? Ja då. Gustav 51, 5-1. Lasse, det här är legendariskt. Nu sitter vi på riktigt alltså. Ivar 27, 2-7. Vi måste komma på det här. Det gör vi, Rickard. Olof 66, 6-6. Hur går det då? Jag har en trea. Är det på min? Nej, det är inte på din.
Niklas 39-39. Sen kan man ju vinna numera, ni äldre människor, vågrätt rad också. Ja, det får man ju alltid, men lodrätt rad också. Ja, förlåt. Bertil 1. Jag räddade av kungen på en gång. Det är gott. Visar man vem som är nybörjare. Niklas 40, 4-0. 40. Den ska jag komma ihåg. Ja, det är så tydligt jag läser. Ja, det är jättebra. 40. 40. Vilken dialekt är det? Bertil 7, nummer 7. Då ska ni ringa när ni får bingo, det vet ni. Kan ni vinna lådor? Olof 72, 7-2. Nu är jag hugg på hästen här. Uff. Gustav 49, 4-9. En kvar på hästen. Har du? Ja. Har du en kvar på hästen? Ja, kom igen Leif. Rätt nu. Bertil 8, nummer 8. Nej. Nu har jag en 4. Och bingobära går här också, vad härligt. Ja, man får gråten i halsen. Han är gammal nu. Ivar 20, 2-0. Nu har jag 4 lod. Rätt. Det är bingo där bak. Grattis. Kom nu Leif. Bertil 15, 1-5. Nej. 1-5. Vad ska ni ha då? Nej, men kolla, jag är på en miljon här. Kolla. Mm. Europas till bingo är här i vilt. Gustav 46, 4-6. Nej. Alla får bingo. Ja. Kom igen nu. Kolla. Olof 69, 6-9. Inte bara en siffra. Kom igen nu. Alla utan vi. Även en busslinje. Nej, nu var det färdigt. Har ni inte ringt så skynda er och ring nu. 099 432 32 i telefonnumret. Härligt, jajamän. För de hemliga lådorna så är det 099 432 32. Och det är de hemliga lådorna. Och det är kryddat med våra programledares specialare kan man säga. Så det är mycket värt att ringa in på de här lådorna. Det törs jag lova. Och efter två tunnhåriga goa gubbar från Göteborg så gick stafettpinnen vidare till en riktig guldkille, en brynäsare och en allsångsdrottning. Ja. Året blev 2004 och tavlan Skriet stjäls från museum i Norge samtidigt som Gunde Svan tar över Bingolotto. I övrigt inga likheter. Gundes egna intressen i spel, tävlingar och inte minst bilar fick fritt utrymme. Jag var inte villa! Och det är klart, med en sån vinnarskalle till programledare på 3 miljoner då! Jobba lite då! Så skulle spelen förstås vara riktigt maffia. 4 miljoner 250 000 sen! Efter Gunde kom stormen Gudrun och blåste in Rickard Olsson! Ja, jag vet inte riktigt vad det här är, men det verkar som om Rickard har sovit under en klaffbro när han tog programledarjobbet. Men han var en ordvändare av Guds nåde. Även en apa lär sig sina misstag från Bollnäs. Ja. Bollnose. Lena Däck från Gislaved. Ja. Puss och kram och nyp i stjärten så länge. Förlåt att jag ringde fel. Och Bingolotto fick sin första programledare som var både journalist och globetrotter. Det var som ett vykort fram till jag stack in huvudet här, eller hur? Bingolotto blev busigt och roliga timmen. Go get him, cowboy! Och Rickard själv, han gick från tvättstugelocken till tvättbrädelocken. Vad sägs om att låta ut en bil på det här? Sedan blev det 2008 och äntligen föddes en flicka i Bingolotto-familjen. Nu fick Lottas kärleksfulla och spralliga stil fritt spelrum. Ja, det känns väldigt mycket på ett ställe där det inte ska kännas. Sven-Erik Magnus. Men mest av allt var hon väldigt nyfiken. Då ska ni få träffa den här killen. Den här killen. Kim Andersson. Thomas Pettersson. Patrik! Och generös. För Lotta gjorde alla sina gäster till Bingolotto-prenumeranter. Och inte ett öga var torrt.
Alltså. Det var mycket tårar och det är nästan tårar nu också. Men ja. Varför blev det så känsligt? Ja, vi hade ju alltid någon hemlig som kom till huvudgästen och besökte. Och ibland var det möten. Jag kommer framförallt ihåg när Barbro och Lillbabs fick besök av en fosterflicka som de hade haft från Finland. Och Barbro hade inte träffat den här tjejen sedan hon var 9 år. Och det mötet när hon hette Asta, tror jag. När hon kom in i studion och Barbro och hon träffades för första gången på 55-60 år. Det var fantastiskt. Då grep alla. Barbro hamnade en hög på golvet. Vet du här. Och det var på riktigt jättekul. Ja. Och Rickard, det är kanske kvällens viktigaste fråga också för mig personligen också som har tagit över. Hur kunde du bli så otroligt mycket snyggare under programtiden? Ja, jag förstår att du ställer den frågan. Det var gräsligt i början. Va? Ja, det var ju uteliggande looken. Ja, faktiskt. Det var ju egentligen Lottas fel. Lotta utmanade mig på Göteborgsvarvet. Okay. Och då fick vi en varsin personlig tränare. Och sen bara sprang det iväg. Det stack iväg, som man brukar säga. Och jag förstår att du undrar. Sen upptäckte du... Ja, jo, absolut. Sen upptäckte du deodoranten också. Det blev en följeslagare i ditt liv, kanske. Hur tänker du nu? Nej, jag ska inte bråka mer om det. Utan nu ska vi titta efter om vi har några telefonörer med er. För nu är det dags att öppna luckor. Och vi har en vinnare i ettans bingo. Hallå, hallå, vem har vi med oss? Ja, hallå, hallå. Från Vanspråk, Dalarna, Gunde Svan. Nej, men hej! Vad roligt! Titta, Gunde, vad de saknar dig. Alla här i studion har frågat efter dig. Ja, jag saknar er också. Det hade varit väldigt bra och roligt att vara med på det här. Ja, absolut. Men hur är det med dig nu då? Ja, det är fortfarande ganska så konstant. Jag har inte blivit bättre sista veckan heller, utan utredningarna fortsätter. Jag ska på Sofiehemmet på måndag och hoppas de hittar vad det är för fel på mig. För det är många som har engagerat sig i den här frågan, må du tro. Mm. Du ska veta att alla saknar dig och tänker på det. Alla i studion har pratat om det här hela dagen också. Så krya på dig, Gunde, så syns vi snart, hoppas vi. Ja. Tack ska du ha. Hej då! Om det inte var så att han fick bingo, då är jag helt lurad. Vi ska se om vi har någon med oss. Hallå, hallå. Hej, vem har vi med oss? Hallå. Ja, det är Eva. Ja, men det är Eva, det är ju självklart. Vart ringer du ifrån? Från Kolsva. Från Kolsva. Leif, vart ligger det? Närke. Kolsva ligger uppåt. Det ligger uppåt. Närke, va? Närke, säger de här. Stämmer det, Eva? Ja, det ligger uppåt. Det ligger i Västmanland. Ja, okej. Okay. Det köper vi. När loket var här, då regnade det, så det blev vindställt. Oj då, när loket var där så regnade och blev vindställt. Jaha. Du kommer ihåg det. Nu ska du få välja en hemlig låda, Eva. Vilket nummer tar du? Ja, jag tror jag tar nummer 8. Nummer 8. Då ska vi ta och kika vad det blir. Och du vinner Rickard! Yeah! Hej. Är det bra med dig? Ja, det är jättebra. Har du spelat länge? Ja, det har jag gjort. Och är det första gången du är framme, eller? Vad sa du? Har du vunnit några fler gånger? Nej, det har jag inte. Så det är första gången? Ja. Vad spännande du. Ja, det är det. Du, jag tänkte på, jag hörde, Gunde var ju med här. Ja. Och då mindes jag faktiskt, när jag var pryo här, Gundes sista program. Då hade vi något som hette Turnan här. Man drog någon och så ringde man upp. Ja. Då ringde Gunde upp någon kvinna och så sa han: hur kändes det när jag drog dig i turnan? Så han tog det, sa han till mig. Hur kändes det när jag tog dig i turnan? Ja. Man fick andra bilder. Ja. Du, Eva. Ja, härligt minne. Eva, det kommer ju vara så här att bakom varje sån här låda så finns det en programledare. Och nu vann du mig. Men, ja, men vilken tur jag har. Tycker du det? Ja. Tack, Eva. Ska vi ta och titta vad som finns i lådan då? Ja, gärna. Mm. Ja, men gör det nu då. Vad sysslar du med annars förresten då? Ja, jag är pensionär. Ja, ja, då behöver du allt du kan få, va? Ja, jajamän. Ett rum på Carema kanske? Nej, tack. Nej, det ska vi inte. Oj, oj, oj. Titta här nu. Ah, Eva, du har vunnit ett biorum.
Värdet är 45 000 kronor. Kan du sitta och ladda hem filmer och titta på bio, vet du. TV med 3D-teknik, ljudanläggning. Som vi kommer känna som du sitter mitt i filmen helt enkelt, Eva. Men kära någon. Ja. Den är värd alltså 45 lopp. Bara trycka på knappar eller är det tekniskt? Ja, men det där fixar vi. Så vi skickar hem någon tekniker som installerar hela det här paketet åt dig. Nej, men tack. Sen behöver du bara trycka på en knapp och stoppa in en film eller ladda hem och så. Men det är klart. Nej, men vad bra. Toppen, va, Eva? Ja, men tack. Va? Är det en motionscykel också? Ja, det står ju här. Du får en motionscykel också. Då kan du sitta och titta. Ja, där sitter. Så där ser det ut. Eva. Eva, det är ju grymt, eller hur? Ja, men det är grymt. Ja, ett litet tips. Vi hade med en kvinna när jag tittar på bio. Ja, precis. Och sen så kan du, vi hade med en kvinna från Vem vet mest, frågesporten som jag gör annars. Ja, det hon, ja. Hon cyklade sån här cykel nere i källaren och sen så kryssade hon i så att hon cyklade längs Europas gränser hela tiden fast hon satt hemma hela tiden. Ja. Är du med? Cyklade hon 3 mil så fyllde hon i det. Ja. Så när jag träffade henne då var hon någonstans nere i Provence. Ja. Nu är hon nog hemma. Hej då! Hej då! Just det! Vem har vi med oss nu? Gun Johansson här. Men hej Gun! Hej! Hur är det med dig? Tack, det är bra. Nu är du framme i 2023 här. Ja. Ja, vilken låda vill du ha då? Ja, vad är det att välja på? Ja, det här är lite marigt va? Det är bara en låda som har gått och det var nummer 8. Så du har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 och 10 kvar. 9 då. Är du helt säker Gun? Ska vi ta och titta vilken programledare du får prata med? Gun! Du ska få prata med Lotta Engberg. Gun! Ja men hej Gun! Men hej! Hallå! Hur mår du? Tack, det är bra. Har du längtat efter det här tillfället? Ja, första gången jag har kommit fram. Ja, vi är jätteglada att du är med oss. Här sitter ett gäng personer som håller tummarna på vad som finns i lucka nummer, eller låda nummer 9. Mm. Är du redo? Ja. Gun, nu kör vi. Ja. Åh, vi ska spränga banken, Gun! Häng på! Häng på! Och det här är roligt. Gun? Ja. Du är garanterad 10 000 kronor. Oj. Men här har jag gömt 25 000 kronor. Här har jag gömt 50 000 kronor. Och här finns det 100 000 kronor i kontanter. Oj. Gäller att välja rätt nyckel nu då? Ja, det är det. Mm. Grön, gul, röd eller blå. Vilken vill du ha? Blå. Blå tar du. Då ska vi se. Det är 3 stycken som öppnar luckan och en nit. Vi håller tummarna, är ni med? Ja. Där vrider vi. Och Gun. Jajamän! Bravo! 25 000 kronor. Hur mycket tar det? Nu spelar vi om 50 000, Gun. Oj. Grön, gul, röd eller blå? Då tar jag gul. Gul. Hur mår du, Gun? Åh, tack. Bra. Spännande. Är du nervös? Nej, inte så. Jag vrider nyckeln. Publiken är med. Ja! 50 000 Gun! Mm. Då ska jag vara slut. Vad säger du? Ja, då ska jag vara slut nu. Nej, det är inte slut ännu. Nej, nu är det 100 000. Oj. Men nu är det bomber och granater som gäller. Jag tar fram en ask med tändstickor. Och nu ska du få välja grön, gul, röd eller blå. Och det är bara en som är rätt som ger dig 100 000 kronor. Vilken färg vill du ha? Då tar jag grön då. Grön. Håller ni tummarna, grabbar? Gun!
100 000 kronor till dig. Nej. Jättegrattis från oss allihopa. Vad jag är lycklig. Ja, vad roligt. Tack för att du ringde. Tack så hemskt mycket. Tack. Hej då. Oj, så roligt. Nu ska vi se vem det är som ringer. Hallå. Ja, det är Sven där. Hej, är det Sven? Ja, Järvsö. Vad trevligt, från Järvsö. Ja. Har du Barbro hemma också, eller? Ja, det har vi. Det har du väl. Du, Sven, nu ska du få välja en låda. Ja, ta nummer 3. Nummer 3. Och då blir det automatiskt val på programledare. Och bakom trean så hittar vi... Ja, tråkigt. Det var ju jag själv. Men du, Sven, det verkar som du gillar tjejer. Ja, det gör jag. Det gör du? Ja. Hur ska de vara? Ja, som dig. Tack. Ska vi kika in trean då, Sven? Ja. Ja, när är du med? Ja. Lotta väljer vinsten. Ja, du, gubben. Ska jag berätta vad vi ska göra? Mm. Ja. Vi ska åka till Thailand, du och jag. Nej då, Sven, du har vunnit en resa till Thailand som är värd 40 000 kronor. Det är en exklusiv resa för två personer i 2 veckor. Och det är 4-stjärnigt Blue Village Hotel strax söder om Krabi i Thailand. Jättegrattis, Sven! Ja, tack för det. Ha det bra! Hej med dig! Ja, vad roligt! Vad roligt! Och en telefonär till. Jag stänger luckorna så länge så vi ser vilka som har gått. Hallå! Hallå, ja. Hej, vad heter du? Jag heter Nore. Nore? Ja, från Lidingö. Från Lidingö. Välkommen, Nore. Tackar för det. Jubileumskväll. Ja. Känner du hur vi firar? Ja, det känner jag verkligen. Ja, vad bra, vad bra. Nu ska du få välja. Vilken låda vill du ha? Oj. Nu ser ju inte jag hela rubbet där. Ja, vi provar med 6:an då. 6:an? Är ni redo, grabbar, nu? Kan inte sitta där och häcka på rövarna? Ja, det är spännande. Det är du igen. Och det blev Rickard! Du har fått göra det. Här sitter du ut ungdomen med. Ja, nu då. Herregud, jag kom hit som gäst. Det här får man jobba och slita för. Nore, hur är läget på Lidingö? Ja, det är bra. Det är lite kallt, va? Är det lotter för någon klubb, eller hur funkar det? Nej, det är faktiskt från en butik vi har köpt dem. Ja, det var folk som ringde idag och la undan lotter faktiskt. Du, ska vi till pressbyråerna och sådär. Ska vi ta och kolla på lådan på en gång? Ja, det gör vi. Nore, herregud. Vet du vad? Det här passar perfekt på Lidingö. Vet du vad du har vunnit? En trampcykel. Nej, mycket bättre än så. En Segway! Perfekt! Ja. Ja, det var inte... Du kommer att vara som du bor på Solsidan ungefär. Kommer att susa fram med den här Segwayen. Den är värd 80 000 kronor, Nore. Ja, men det låter ju bra. Eller hur? Miljövänlig också. Det är bara att köra hem till någon kompis. Och sen så laddar du batterierna där så kan du köra hem också. Men ja. Grymma de här. Det är lätt i parkeringsrutan också. Ja, perfekt. Har du testat en sån här någon? Ja, nej, jag har inte testat någon. Men jag såg en idag faktiskt. De är asroliga. Grattis, Nore! Ja, tackar för det. Hej! Tack! Kan du vara ingen mer, va? Stort grattis alla vinnare. Vi kommer fortsätta spela om ett litet tag bara. Men nu en personlig favorit till många av oss faktiskt. Det är mannen, det är rösten. Här kommer han, Christer Sjögren! Den drog en väldig här mot Iran. Ha! Ha! Och vinden förde med sig namnet när och fjärdiges kan. Ha! Ha! Han stormar över slätten, allting stod i brand. Han förde med sig skräcken till varje land. Men inget kunde hindra honom nu. Ha! Ha! Jing, jing, jing is
stan. Vi hojtar, han hojtar, vi hojtar, alla hojtar. Jing, jing, jing i stan. Hej vänner, skål vänner, hej vänner. Först en vinner och så hör du skratten. Wa-ha-ha-ha! Eka genom natten. Wa-ha-ha-ha! Hela han kände för fick följa med till hans tält. Att ingen av dem kände för att säga nej var väl snällt. Så fick han också ungar i överflöd, och därför fick han strida var dag till sin död. För barnaskaran krävde mera råd. Alla hojtar, jing, jing, jing i stan. Han rider, de strider, han rider hela tiden. Här har vi mongoler, wa-ha-ha-ha. Ta nu fram violen, wa-ha-ha-ha. Våran herre hyllar vi så här. Jing, jing, jing i stan. Vi hojtar, han hojtar, vi hojtar. Alla hojtar, jing, jing. Så hör du skratten, wa-ha-ha-ha. Eka genom natten, wa-ha-ha-ha. Hela herren följde honom kär. Leif Loket Olsson ville att jag skulle rida in på hästen, men jag tog den här istället, en Segway. Och precis den här kommer jag att låta ut till någon av er där hemma. Det är alltså värde 80 000 kronor, så frågan är vem som kommer få det. Vi kommer låta ut på serie och lottnummer, så håll koll på bingolotterna där hemma. Så snurrar vi fram. 4 607 och 11 181. Stort grattis! En Segway rikare. Men nu ska vi spela frågesport. Jajamän. Och ämnet är konstigt nog bingolotto. Jag vet inte om ni känner till... Ja, precis. Och när det är frågesport så måste man ha en domare. Och vem är väl mer lämpad än bingokungen, entreprenören, geniet och den som skapade bingolotto. En stor varm applåd för Gert Ekdom! Tjena dig. Välkommen. Tack så mycket. Ja, du ser, nu är de galna. Ja, de har sett mig på länge. Ja, hur känns det nu då när bebisen har blivit 20 år gammal? Nej, det känns fantastiskt. Jag är imponerad och känner att med det här gänget och den här stilen på program så får jag komma tillbaka om 10 år. Ja, det tycker vi absolut ska få göra. Nu ser det inte ut så här, du bor ju i Spanien, det ser inte ut så här varje söndag, men vi kan ju låtsas det. Ja, jag känner igen mycket. Kan ja, vad härligt att höra. Men då så, du ska hålla koll på räkningen. Ja. Hoppas jag, här har du fått lite hjälpmedel. Hjälpmedel. Första frågan, mina vänner, vi uppdelade. Och ni ska ha flärpar. För vinnar det här laget är och förlorar laget. Ja, tack. Hur ska du kunna skilja på vem som är vem här då? Ja, man ser vem som ser fånigast ut när den har blåst ut. Ja. Har du första frågan, ja. Ordning i leden. Bingolotto har dragit in enorma pengar till föreningslivet och idrotten. Närmare bestämt 15,3 miljarder. Men hur många miljoner är det? Lotta? Kom igen nu. Nej, men vadå 15,3 miljarder? Det är 15,3 gånger 100.
Ja, och om man skulle säga ut det, hur blir det då? 15,3 miljarder. 15 000 miljoner. 15 300 miljoner. Ja, det är vi rätt svar. Det tycker vi. Absolut. Ja, det är rätt melodin. Det var ett samarbete mellan domarna och mig, som alltid. Ja. Mm. Då ska vi se, då ska vi få bilder på vissa kända personer, räknar jag iskallt med. Vem av dessa stora idrottsstjärnor har sålt bingolotter? Vem? Vem av dessa stora idrottsstjärnor har sålt? Ja, det är Lars Kronér. Christian Olsson, absolut. Christian Olsson. Ja. Och det är rätt. Det här, bra, då har vi ett poäng. Så. Ja, nu... Fick du rätt på det? Ja. Det var rätt. Nu är vi ju inte på en 50-klassnivå här, utan jag har krivit upp en bit. Utan det är en liten tricky question, om man säger så. Tobias Hussein har sålt också. Alla givetvis. Det är en poäng bort. En poäng bort. Nej, en poäng bort. En poäng bort. Här fuskar de vill. En poäng ska ni ha. Nu har ni fått också. Nu har ni fått varsin griffeltavla. Ligger precis under det här. Det är lek bara. Nej, det är väldigt, väldigt spännande. Ja, nu är det. Och ni ska skriva, nu vi ska få ett uppträdande. Ni ska skriva vilka tre artister som har gästat programmet och sjöng de här låtarna. Och då vill jag att ni ger en stor varm applåd för Linda Bengtzing! Tack så mycket. Och då är det dags att visa griffeltavlorna. Vilka tre artister sjöng de här låtarna i Bingolotto? Detta tycker jag var görlätt. Det var görlätt. Vi visar vad loket. Nummer ett, Sven Ingvars. Okej. Okay. Nummer två, Drifters. Och tre, Vikingarna. Ja! Inte en kittare. Det där är väl bara önsketänkande, va? Ja, det är ett rent önsketänkande. Har ni, absolut. Ja. Här har vi... Vi har de rätta svaren, ja. Robbie Williams, Tom Jones och Bonnie Tyler. Korrekt. Det är korrekt. Tack, Jack. Nu börjar det stämma. Tre poäng. Tre. En på varje. Tre. Ja, det var bra. Precis det vi aldrig skulle ha i Bingolotto. En massa konstiga utlänningar. Ja, men se hur det går då. Vi hade ju dansband här. Ja. Nu går vi vidare. Nu blir det lättare frågor. Jajamän. Nu undrar jag vilka av dessa tre artister ni ska få se på bild som inte har sjungit i Bingolotto-sammanhang. Harald Treutiger, Lady Gaga eller David Bowie? Som inte. Som inte. Vilken av dessa tre artister har inte sjungit i Bingolotto-sammanhang? Ja, var det vi eller? Nej, Lotta var snabb på blåset. Lady Gaga. Lady Gaga tog Leif Loket Olsson. Ja. Favoritartisten. Ja. Hon har, helt rätt. Hon har inte sjungit. Nej, hon har det är helt rätt. Hon ska inte sjunga det. För jag har förstått att du... Hon är poäng! Nej, men Leif, du och Harald hade en egen liten Bingolotto-klassiker. Ja, hade vi. Harald är här, han kan nog den. Kolla där. Nej, men... Fantastiskt bra. Var inte det där, det måste vara en av de första rapparna i Sverige. Så, ja, eller hur? För mig var det i alla fall det. Men har den sålde bra den skivan du?
Ja. Har du din kvar? Ja, det var den som såldes. Ordning i lokalen. Nu ska ni få träffa en annan storhet som heller inte har varit med i Bingolotto förut. Det är den här mannen. Jag får be att han får komma fram på podiet. Och frågan är då... Välkommen fram. Välkommen. Då riktar vi upp oss mot de tävlande. Vilken hög politisk befattning har denna man haft? Där gick det fort. Ja, han heter Ulf Lundqvist. Och var idrottsminister. Just det. Bostadsminister. Också. Också. Dessutom landshövding. Dessutom ordförande i Pingisförbundet. Eller Bordtennisförbundet som det heter. Och framförallt ordförande i Folkspel just nu. Ja. Så det är därför han är. Det är poäng, absolut. Det ska vi stå. Jajamän. Ulf Lundqvist, före detta idrottsminister och numera ordförande i Folkspel. Varför var och är Bingolotto så viktigt? Jo, det är därför att på de här 20 åren så har Bingolotto gett Sveriges föreningsliv nästan ofattbara cirka 16 miljoner. Miljarder? Miljarder, det är rätt. Mm. Har du varit politiker? Ja, därför tar man inte till i överkant. Nu tog han min lön helt plötsligt. Och det har inneburit att föreningarna själva kunnat fatta beslut om de här pengarna. Och det ger fria föreningar. Och fria föreningar är grundbulten i den svenska demokratimodellen. Och det innebär att eftersom varje krona från Bingolottos överskott går direkt tillbaka till föreningarna, så har det inneburit många kloka beslut som har gett ungdomar och föreningsmedlemmar chansen till vettig fritidssysselsättning. Tack så mycket. Ulf, en stor applåd. Tack så mycket för allt arbete och tack så mycket. Varsågod och slå dig ner. Får jag bara komma med en liten kommentar? Får jag bara komma med en liten kommentar? När jag slutade för ungefär 10 år sedan, då hade föreningslivet fått 15 miljarder. Nu har de fått 16. Vad fan har ni gjort? Va? Det kan man ju fråga sig. Tack för den. Nu ska vi summera poängställningen. Hur ser det ut? Ja, de har lagt till lite här. Men Lasse och... Rickard. Ny kille. Ja, det är en ny kille. Han har känt lite vid. De vann med 5 poäng. Nej, det är inte klart än. Alltså. Det är inför slutfrågan så har de 5. Ja, men det är nog klart nu tycker jag. Ja, visst. Jag och det. De har 4. Nej. Har vi 5? 5 och ni har 4. Nej. För det är nämligen så att inför en sån här oerhört viktig och seriös frågesport så måste man ha ett avgörande och melodramiskt slutcrescendo som avgör hela... Lasse sitter och nickar hela tiden. Det är spännande. Så nu ska vi ta hjälp av en ung tjej som gjorde ett outplånligt intryck på Bingolotto. Titta här. Vad roligt att du är här, tjejen. Ja, tjejen. Är det sant? Nej, det är inte sant. Allting är sant i Bingolotto. Hon är här. Det är sant. Emilia. Åh, vad det är att se dig. Fantastiskt. Välkommen Emilia, idag 14 år. Håller du fortfarande på att grimasera sådär? Ja, lite. Lite så, bara när du ser Lasse. Ja. Ja, ja. Du ska hjälpa mig med en liten tävling som jag och Gert har diskuterat långväga med en massa samtal över jordklotet. Vi ska köra en tävling som heter Kameragrimage. Kameragrimage. Alltså varje lag här får 5 sekunder på sig att göra den absolut bästa grimagen. Och Emilia som grimageexpert ska avgöra vilka som vinner. Så att klara lagen, ni kan göra samtidigt för Emilia har split vision, så det är inga problem. En riktig, ordentlig grimage. Hon är expert. Klara, färdiga, gå! Amen. Ja, det är inte lätt. Ja, Emilia, vilket lag var bäst? Vad tycker du? Men Leif, du är först, du såg normal ut. Det är inte det här. Det fula laget vann helt enkelt. Och det är med Lasse, de håller ju på. Tack så mycket Emilia. Tack för att du kom. Tack för det. Ja, det är fälles avgörande. Och Gert, det betyder ju då att vi har ett vinnande lag. Ja.
Och då borde vi egentligen haft en söt blomsterflicka som delar ut lite priser och så. Så att vi skulle haft någon söt blomsterflicka. Jag ska se vart det finns någon sån. Har vi någon gullig sak som kan komma in? Någon gullig sak? Janne Scherman är han här. Vi tar vad vi kan få. Här kommer han! Ja. Janne Scherman. Jajamän, där är han! Ja, det är där borta, va? Ja. Nej, men varsågod. Stå kvar. Ja, Rickard. Har du katt? Ja, två. Vilken tur, och du? Jag ska skaffa. Ja, vilken tur. Kattmat, toapapper och kaffe i en skön bingo kombination. Tack, Janne. Grattis. Tack. Det är min kroppsvikt i kattmat. Mitt lår. Av till efterfesten. Tack så mycket, Janne. För att du var, kom hit och hälsade på oss på jubileet. Från en Janne till en annan. Jajamän. Du, kom upp hit lite. Jag tar micken nu. Ja. Ät inte. Du, det är snart 1000 program. Vet du hur många tittare det är? Nej. Snart 1,7 miljarder. Okej. Okay. 1,7 miljarder. Och då... ja, vi håller varandra, ja. Ska vi gifta oss? Och då är det lite så här också, för att det här är inte bara ett tv-program som vi hörde. Från norr till söder så har klubbar och föreningar fått sina gräsmattor, sina planer, sina klubbhus och allt det där. Och det tycker jag är viktigt, för det är nytta och ansvar. Men sen vill jag inte att du ska glömma att det är tv också. Så du får en... Nej, men titta! Titta, en liten retro, en Kosta Boda heter den. Det är inte Philips, det är inte Samsung och allt vad det nu är. Det är en Husqvarna. Mycket special, en Husqvarna. Kosta Boda, Kjell Engman har gjort den. Visst är den läcker? Och här ser man raderna. Tack så mycket. Tack så mycket. Lycka till. Tackar. Vi är alldeles strax tillbaka. Följ med oss då. Hej då. Bingo Lotto i TV4 är tillbaka, och det här är jubileum, vill jag lova. Och nu är det faktiskt dags för tvåans bingo. Äntligen. För 11 år sedan var vinsten i en av Lasses lådor en ekonomisk rådgivare. Det behöver kanske den som ikväll kammar hem 2 miljoner kronor i tvåans bingo. Sen finns förstås andra fina vinster. Varför inte en skön soffa att sätta alla släktingar i till jul? Nya vitvaror för all god mat. Eller allt för tv-rummet. Och så vinster du väljer helt själv för 25 000 eller 75 000 kronor. Visst skulle det väl vara skönt att resa till Barbados paradisstränder. Eller drömmer om att besöka flera av Kinas spännande sevärdheter. Du väljer själv. Men nu ska Lasse berätta om sin vinst. Det ska jag faktiskt göra, för jag har en väldigt, väldigt bra vinst. Och den här är inte att leka med. Ni ska få åka 2 personer till Brasilien. Och se... fotbolls-VM live 2014, alltså. Och är det något land man ska se fotboll i, så är det i Brasilien. Alltså detta fantastiska land. Och vad, kolla, där är jag. Ja. Du frågade, Janne, förut hur man blir snygg i bingolott. Och kolla, jag är ju grym. Nej, det är typ min kropp. Så är det. Nu spelar vi om en riktigt fin resa till Brasilien. Och nu ska jag läsa siffrorna. Fast då hörde jag läste. Ja. Nu har jag lärt mig av dig att lyssna nu på det här väldigt fina göteborgska uttalet. Snabbt och fint ska det gå. Tvåans bingo börjar på mitt sätt nu. Got myself a crying, talking, sleeping. Börja med Niklas, 34, 3, 4. Jo. Olof, 66, 6a, 6a. Ivar, 28, 2, 8. Niklas, 35, 3, 5.
kolla. Vilka artister. Olof 7171. Har lärt mig. Bertil 13 1 3. Olof 63 6 3. Åh, vad gott det var att sitta och läsa bingo igen. Bertil 14 1 4. Ivar 24 2 4. Vilka artister det har varit här. Ivar 19 1 9. Niklas 45 4 5. Olof 61 6 1. Gustav 50 5 0. Och jag har en kvar. Hur går det för er? Hoppas det går bra där hemma. Framförallt är det där det ska gå bra. Bertil 10 1 0. Rickard, är du inte lite sugen på att läsa ett nummer? Jo, får jag det? Ja, ta detta nu. Ja. Olof 75. 7-5. Yes. Leif. Snygg. Säg något. Bra, tack. Mycket bra. Var du som läste? Ja. Bra. Lotta, nästa är din. Gustav 53. Och det är 5-3. Gustav 53. Ja. Man vågar inte annat i den här soffan. Helt otroligt att den kom. Ja. Ivar 25, 2, 5. Åh, vad han var skön. Bertil 11, 1, 1. Hur går det, Leif? Nej, det går inte alls. Jag har 2-2. Sicka artister. Ja, helt sanslöst. Ivar 21, 2, 1. Nu har jag 4 också. Varje vecka satt de här. De här artisterna. Varje vecka samma artister. Ja, Elton varje vecka. Olof 72, 72. Kom igen nu, Lasse. Har du bara en kvar? En kvar. Gustav 49, 4, 9. Ja, nu kommer grejer igen. Ja. 27 gånger. Har jag förälskat mig? Gustav 55. Femma. Kom igen nu, Lasse. Ge mig något. Nu kommer den. Niklas 43. 4. 3. Ivar 26. 2. 6. Grattis. På läktaren ropas det. Vad länge det håller på för det. Ivar 29. 2. 9. Ja, får ni bingo. 099 432 32. Bra. Niklas 39. 3. 9. Nu har jag en lodräff. 44 ska jag ha nu bara. Mot ni på bingo 099 432 32. Äftar. Gustav 57 5 7. Nu har jag lodrätt. Har du rätt? Ja, 100 spänn. Bra. Bingo! Ja! Där var det bingo. Ja, där var det bingo. Ja. Där var det bingo. Det var bingo. Och du fick bingo, Rickard. Jag fick bingo. Gott, det var min bricka du tog för oss. Grattis alla ni som har fått bingo där hemma. Passa på, nu ska ni få öppna luckor, lådor, förlåt, det heter ju lådor den här kvällen, jubileumskvällen. 099 432 32. Och är det 20-årsjubileum, då tycker jag också att artisterna ska vara kring 20-årssträcket. Eller hur, Elisabeth Andreasen?
Nu är det bara en minut kvar att ringa in på färgfemman 099 315 80. Och missa inte efter pausen så ska Lotta låta ut en ny jubileumsresa. Missa inte det, den går i vår till Turkiet. Jajamän, 20-årsjubileum. Och vi har några telefonörer som har vunnit bingo på tvåans bingo. Hallå, hallå, vem har vi med oss? Det är Mona. Hej Mona, som ringer ifrån? Skogås. Ja. Har vi koll från avbytarbänken? Utanför Stockholm. Utanför Stockholm, stämmer det? Stämmer bra det. Stämmer bra det, det är du. Ja. Då ska du få välja en av de här hemliga lådorna. Vilken vill du ha? Och trean med upptagande ville jag ha. Ja. Då får jag ta... Vad ska jag ha? Då tar vi tian. Tian tar vi. Då ska vi se vem som döljer sig bakom den. Det var en knepig varelse. Nej, det var det inte alls, för det var Leif Loke Dahlsson. Hej Gun! Mona heter hon då. Hej Mona! Hej! Hon hör inte mig om nu. Hallå Mona! Ja, hallå, hallå. Hej på dig! Hej! Mår du bra? Ja, tack. Jag mår bra. Du är Skogås i förhållande till centrum av Stockholm. Var ligger det? Det ligger, vad ska man säga, Farsta. Ja, men det är lite landet ändå va? Nej, ja. Nära stan än landet. Ja. Vad har du gjort idag? Jobbat, såklart. Ja, i min butik. Vad gör du? Jag har en blomstraffär. Har du en blomstraffär? Ja. Det hade de i Vara som vann 35 miljoner också, så det är bra, ja, blomstraffärer. Okej, okay, då ska jag också vinna det idag. Ja. Ja, det är bra det. Nu ska vi se, nu ska du få en låda. Ja. Nu ska vi öppna här, så det är en fantastisk låda förmodligen. Okej. Okay. Här står det kattmat. Det var nog bara skoj. Men kommer du ihåg kattmat? Det var ett av de första samtal jag hade en gång i tiden. Det var en från Kristianstad. Vilket nummer ska du ha? Jag tar fyra, så annars öppnar jag fyra. Du har vunnit kattmat. Fy fan, sa han. Du har vunnit mat i ett helt år. Och nya vitvaror till ett värde av 75 000 kronor. Wow! Tack så mycket. Ja, visst. Och vill du köpa kattmat för dem så får du 7000 burkar. Okay. Gratulera Mona. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej då. Hej. Hallå? Hallå, hallå. Vem är du då? Andreas Olsson från Klippan. Andreas från Klippan? Ja. Visste du, kommer du ihåg, hur gammal är du? 31. Ja, men då kan du komma ihåg henne, hon som vann 17,5 miljoner bodde i Klippan. Det kommer jag. Ja. Hon. Hon var tvungen att flytta från sin villa för alla tänna. Det här bor hon som vann mycket pengar. Det stämmer. Får vi se hur det går för dig? Tackar. Om du ska bo kvar eller inte. Vad vill du ha för låda då? Köpa ettan. Ettan, men vi får hoppas att det är Lasse här, så att det blir lite spridning på det. Ettan! Det var nära. Lasse! Ja! Bra. Tack, vänner. Tack. Hej, Andreas. Hallå, hallå. Jag hänger upp med. Hur mår du? Nu är det råkar på. Är bra? Ja. Har du vunnit något stort någon gång förut? Har du kommit fram förut eller något sånt där? Ja, mina barn. Ja. Har du vunnit dina barn? Ja, mina barn är min största vinst i livet. Det är helt rätt. Bra, Andreas. Nu kommer inte vi prata så länge, för jag måste rädda upp eftersom de andra tjötar så länge, så kommer jag göra lite kortare, så blir jag väldigt kär i, eller producenten blir väldigt kär i mig. Vi ska kolla vad det är. Ettan är din och den är här. En extra hemlig låda. Och shit. Jag vet inte ens vad det är. Här ligger en extra låda.
Och så står det så här på mitt manuskort, Andreas, var med nu. För det här kan vara det viktigaste gåtan du någonsin får i livet. Under Bingolottos 20 år har 5178 sådana här lottats ut till lyckliga vinnare. Vad tror du att det är? Och om du nu gissar rätt så får du det. Om du gissar fel så får jag det. Vad tror du, Andreas? Inga allt man säger. Vad sa du? Vad sa du? Alternativ? Ja. Jo, du kan få tre alternativ. De tillverkas på Hisingen. En säng. Nej! Vad sa han? Nej. En säng! Man kan åka i dem. Det kan man ju säga i sängen också, men det är ett annat, en bil. Ett annat program. En bil! Du, vet vad du har vunnit? Du har vunnit en bil! Wow! Andreas! Oj, du har en bil. Du har vunnit en Volvo C30 2,0 Flexifuel R-Design värde 243 400 kronor, Andreas. Gratulerar! Tack så mycket! Ha det så bra, hej då! Hej, hej! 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 Vem har vi med oss nu? Hallå! Hej vännen, vad heter du? Monica. Hej Monica, var kommer du ifrån? Mångtorp Köping. Ah, vad trevligt. Kul att ha det här. Ja, tack. Trevligt att ha det här. Vi ska dra en låda. Vi har 2, 4, 5 och 7 kvar. Så ska vi se vem av våra programledare som kommer fram. Ja, ta 7. 7? Där är jag nästan säker på att Rickard ligger. Jaha. Men det är inte du. För där sitter Leif! Ja! Kom Leif! Ja! Vad heter hon? Tack. Hallå, ja? Hallå. Monica, hej. Ja, hej, hej. Hej, vad har du gjort idag då? Ja, inte så mycket. Bara handla lite. Ja, du gör som du vill. Du arbetar inte utan du tar det lite lugnt. Eller passar du barn hemma? Nej, jag har inga barn längre. De är gamla och vuxna. Hur många är ni som spelar? Ja, det är jag och min man. Du och din man? Ja. Ja. Och nu ska du få den här lådan här nere. Ja. Nu är det spännande, du. Ja. Har du vunnit något förut i ditt liv? Nej, aldrig. Ingenting. Och vänder vi. Ja, tack. Det är att vi spelar alla hand på. Lyckotavla! Aha. Oj! Kommer du ihåg en gång i tiden att vi hade lyckotavlor i Bingolotto? Nej, nej. Och det var de jättefinare vinsterna som låg där. Det är det nu också. Aha. Nu har vi tre stycken hemliga lådor här och det är Nanny Andersson som har målat dem och det är fantastiska landskapsmotiv. Ja, det där kommer jag ihåg. Ja, och ja. Nanny är inte vem som helst, hon är svärmor till Lasse Kroner. Oj då! Bra Nanny! Så Lasse, så du Kristina var med här en gång när vi inredde det här, så kan inte ha något annat än de där jädra hemliga lådorna. Kan inte ha lyckotavla något, ja. Men vi måste ju ha någon som målar. Ja, men det kan min mamma göra. Ja. Och så ordnar det sig. Och nu har vi alltså de här fantastiska motiven. Titta här nu du. Ja. Där. Och så, jag vill inte leda det, men titta, domherrar. Mm. Va? Mm. Fem anar och två honor, de har inte lärt i fågelvärlden. Nej. Vilken vill du ha? Ja, jag tar den där blåa. Ja, det är blommor överallt. Nej, den blåa. Den blåa. Mitten. Jajamän, det är ängsvioler och gullvivel på den. Och så är det sådär citronfjäril, eller två stycken sådana. Ja. Är du beredd? Ja. Ta-ta-ta-ta! Hela familjen är en resa för 50 000 till Turkiet. Ja. Turkiet. Och det viktigaste utav allt, du får Nannys tavla hemskicka till dig. Ja, tack. Gratulerar. Tack, tack. Hej då. Hej då. Hej. Hej. Hallå, ja. Ja, hejsan. Vem är du? Karina. Irene från? Karina. Karina. Ja, Hermesgård Karlsson från Morup. Från Morup? Ja. Det är inga roliga grejer, det är Halland det. Ja, det är det. Amen. Den skylten kör man för i varenda gång man kör till Halmstad. Ja, precis. Om man inte kör för fort, för då ser man den inte. Nej, det är sant. Vad vill du ha då? Nej, vad vill du ha för nummer på lådan? 2, 4 eller 5? Nummer 4. Nummer 4. Ja. Vi vänder på den och ser vad det är. Lasse! Tack, Leif.
Varsågod. Hej vännen, hej Karina. Hejsan. Jag kan ta den, jag säger du vet till fan hur du ska sätta fast, säger du. Så, akta nu så utan. Karina, hur mår du? Jo, jag mår jättebra. Men du har kommit fram för jag känner igen ditt namn. Du har kommit fram flera gånger, du har vunnit ganska mycket för mig. Jag har aldrig vunnit något. Ja, just det, du har vunnit jättemycket. Nu ska vi se vad du vinner. Ja, det är spännande. Visst är det? Är det lite så hemma nu? Vad önskar du dig? Vad som helst. Bra, du är en riktigt bra tävlare. Nu ska vi se. Yeah! Lasse väljer! Ja, det är min favorit. Nu är det säkert att jag måste... Det här gjorde vi på min tid att jag fick välja lite... Liksom jag fick välja exakt vad jag ville och då måste jag veta lite mer. Har du barn? Ja, 3 stycken. Oj, hur gamla är de? De är 22, 24 och 26. Okej, har de flyttat hemifrån allihop? Ja. Bor du själv med maken? Ja. Vad glad du lät för det, du. Och jag har 3 barnbarn. Det har du? Ja. Men frågan är om inte du och gubben ska ta med barnbarnen då? Ja. Hur gamla är barnbarnen? Det är en, hon är 3,5 år, sen är det tvillingar som är snart 2,5. Perfekt. Vet du vad du ska göra då? Då ska dina barn få lite ledigt. För du och gubben ska nämligen ta barnbarnen. Ni tar dem tillsammans en vecka. Nu hittar jag på här lite och jag ser att producenten står så här. Inga mer pengar nu, inga mer. Men jo, det här ska ni göra. Ni ska nämligen ner till Paris och så ska ni gå på Disneyland och bo på Disneyland där nere med barnbarnen. Ja, det var ju helt fantastiskt. En resa som är värd 50 000 kronor, Karina. Ja, 1000 tack. Gratulerar. Tack så mycket. Hej då. Hej, hej. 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 Herregud, vad vant detta känns. Tack så mycket, Lasse. Och tack och grattis alla ni som ringde in och fick de här fina priserna. Passa på att påminna nu om frispelet. Vi har ju 2 hemliga lådor kvar. Och det är några härliga. Så passa på att ring in nu. Alla med lott men som inte har fått bingo. Ring in på 099 315 45. Men ni ska kolla på era bingolotter av en annan anledning också. För nu är det dags för Du väljer vinsten. Nu är det dags för Du väljer vinsten. Ni får själva välja vinster från både framsidan och baksidan på era lotter. Här finns 9 bilar, bland annat en Volvo XC90 värd 460 000 kronor. På andra sidan väntar en mängd sköna resmål på dig. Välj en jorden runtresa eller boka direktcharter till varma och välkomnande Thailand. Förnya ditt hem med höstens alla nyheter. Eller uppgradera ditt hem med den senaste hemelektroniken. Och det är ert bonusnummer ni ska hålla koll på. Och vi börjar låta ut 250 000 kronor till bonusnummer 3258. Och sen höjer vi till 500 000, en halv miljon, till 6683. Stort grattis, Nidrema. Du väljer vinsten för en halv miljon. Det är det nu, va? Men nu ska vi låta ut en vårresa, tycker jag. Håller ni på att kika om ni har vunnit? Vi var inte så långt ifrån, Leif och jag. Nej, det var ja. Jag tar hand om de lotterna sen och kollar. Ja, och så hör jag av mig sen. Okay. Litar vi inte på det. Till våren nu så är det ju en ny resa. Ja, men det är ju så här. Vi var så här i höstas iväg på jubileumsresa till Gran Canaria. Vi har vetat att det är 34 personer som var med som sitter här, eller hur? Ja. Fantastiskt roligt, kan jag säga, vi hade. Det var en vecka att minnas och ta med sig. Där vi umgicks på alla sätt och vis. Vi kan se lite bilder från detta. Vi badade, vi solade, vi sjöng tillsammans, vi spelade bingo. Jessica Andersson var med, Bert Idos var med. Och ja, det var en fantastisk resa. Håller ni med mig, eller hur? Ja, det var verkligen det. Men ja, nu bara är det därför dags. Ska vi ta och dra igång en resa till den här våren. Och den här våren ska vi åka till Turkiet och till Pasha Bey. Och ni är hjärtligt, hjärtligt välkomna att hänga med oss. Då kommer Arvingarna med och Linda Bengtsson kommer med. Jajamän. Janne, du hänger på några dagar också. Några dagar ska jag försöka haka på. Och vi ska låta ut på serie och lottnummer. Resan är värd 24 000 kronor. Håll koll nu. 4615 och med lottnummer 14387. Ja, grattis säger vi då. Och vill ni åka med så finns all information på bingolotto.se.
Och som sagt, det är frispelet som är kvar nu. Två fantastiska lådor är kvar, hemliga lådor. Ni kan kanske gissa vilka av de gamla programledarna som kommer att öppna. Och det är väldigt, väldigt fint. Så ring in nu på 099-315-45. Alla med låt som inte har fått bingo. Kom igen nu, så syns vi om ett litet tag. Välkomna tillbaka. Som ni ser, Leif Loket står redo vid färgfemman. Kom ihåg nu, ni har en minut på er kvar att ringa in på frispelet. Men Leif, färgfemman. Absolut, vi har lite bråttom nu så vi får dra på. Vem är det som nu ska vinna färgfemman då? Vad heter du? Jag heter Ines Grundhed. Hej Ines, var ringer du från? Bålsta. Bålsta i Stockholm? Ja. Mycket välkommen. Tack så mycket. Färgfemman, det är inga dåliga grejer du? Nej, det är det inte. Nej. Nej. Och du hade turen här. Nu har du alltså 25 olika nummer och det är 5 olika färger. Och du ska ha olika färger så får du öppna 5 lådor. Inte om du får miljonen för det är slut. Jaha. Men det ställer du upp på va? Okej. Okay. Ja. Ja. Då kör vi igång. Vad börjar du med då? Mellan 1 och 25? Ja, då tar jag nummer 2. Nummer 2? Ja. Vänder på nummer 2 och där har du resor för 25 000. Oh. Tack så mycket. Och så fortsätter vi. Och ingen blå nu, ingen blå. Vad vill du ha mer? Ja, jag tar nummer 3. Nummer 3, det var väldigt vad du tar långt ifrån. Den var grön. Mat. 10 000 mat. Ja. Då har du 35 000. Tack så mycket för det. Fortsätt. Då tar jag nummer 7. Nummer 7, ingen blå eller grön nu för då är det slut. Ja, jag vet. Nej. Reser 25 000, kök och mat för 10 000. Men det är inga dåliga grejer, Ines, du? Ja, jättenöjd. Gratulerar. Jättekul. Hej då. Tack så mycket. Ja, och då ska vi ha telefonören med oss till frispelet. Hallå, hallå. Vem har vi med oss? Ann-Marie. Oj, Ing-Marie var det jag hörde lite dåligt. Ann-Marie, hjärtligt välkommen. Då ska du få välja mellan nummer 2 och nummer 5. Då tar jag nummer 2. Nummer 2. Då kikar vi vem det är. Och det är Leif! Kom över hit! Heter hon Ann-Marie? Ann-Marie var det. Och jag står bredvid så att det är inga som helst problem. Hej Ann-Marie! Hej hej! Var ringer du från sa du? Norrsunde. 3,5 mil norr om Gävle. Där uppe har du det, ja. Ja. En till brynäsare. Ja. Jajamän. Det borde Rickard haft det här istället. Då ska vi ta och kika. Känner du till Rickard? Han är ju från närheten där. Ja, det är inte långt ifrån. Nej, du vet precis var han bor egentligen. Ja, snart så. Du har varit där och snikit lite grann där och kollat. Nu Leif, nu tar jag över snart för nu ska vi öppna luckan. Ja, men så jävla fort kan vi inte. Du, jag lovar, de sitter och väntar på vädret. Vad på vill du ha? Nu börjar vi. Ja, tack. Ja, den struntar vi. Jubileumshjulet. Åh! Oh. Jubileumshjulet. Det är detta vi ska spela om. Här. Titta här ska du se vilka grejer det finns på det här. Det finns 100 000 och det finns, där har vi 100 000. Alla möjliga grejer. Vi spelar ett slag på det för dig. Ja, jag kan börja snurra. Ja, ja du kan snurra. Jajamän. Väldigt vad lösigt du snurrar. Ja, lösigt. Det är göteborgska för sakta. Alltså, där är det fort i Norrland. Titta, nej! Ja, men du vet. Heminredning, vet du vad hur mycket? 75 000! Oh! 75 000, Ann-Marie! Åh, tack! Grattis! Tack! Hej med dig! Hej, hej! Kom nu, Leif, vi tar den sista som ringer in, ska vi se. Då har vi en telefonör till. Hallå? Hej. Vem är du? Eva Troelsson, Ängelholm. Välkommen från Ängelholm. Ja. Är du intresserad av ishockey? Nej. Det går så där för Rögnö, tycker jag. Ja, jag är det bryr jag inte om, det hörde jag lång väg. Ja. Nu tar vi femman där. Ja. Rickard, skynda dig! Det är bråttom. Det är bråttom.
Jag kommer att vara sidekick hela programmet. Ja, jag förstår. Du får rappa på en gång. Herregud, jag förlorar mig själv här när Loket kör sina lådor. Man blir helt betagen helt enkelt. Eva! Ja? Ska vi se vad du har vunnit? Hej, Erika. Hej på dig. Oj, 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 Eva. Ja? Håll i hatten nu, för nu blir det färgfemma! Som gäller, va? Ja. Får du miljonen så är det över, men du har en miljon. Får du två stycken samma färg så är spelet slut. Ja. Men det ligger bilar och andra grejer här i potten också. Vad sysslar du med annars? Jag jobbar på sjukhuset i Ängelholm som undersköterska. Ja. Du, vilket nummer vill du ha? Nummer 7. Nej, vänta. Ah. Det är 7. 7 här. Vill du ha 7? Nej, jag tar 9. Är du säker? Ja. Oj, oj, oj. Ja, ja. Ja, det här är bra. Hemelektronik för 15 000 kronor. Allt i något. Eva, vi vandrar vidare på färgfemman. Ja. Vad ska du ha nu då? Ska du ta nummer 7. Du tar 7 nu. Ja. Reser för 50 000 kronor, Eva. Fortsätt. Ja. Nu är du uppe i varv. Kom igen nu. Ja. 25. 25. Längst ja. Ner i hörnet. Ja. Ja, men vi fortsätter på kök och mat för 15 000 kronor. Nu har du 3 lådor. Eva! Ja. Kom igen! Eva, vad ska vi ta? Ja, ett. Är du säker? Kommer ett. Eva, du vinner en Volvo V60! Jo, eller hur? Det är bra! Volvo V60 är värd 340 500 kronor nu. Grattis! Vad vill du ha nu då? Vad vill du ha för något? Vad vill du ha för något? Fort! Nummer 5! Nu kan du ta var som helst. Ah, det är hem och fritid för 25 000 kronor. 1, 2, 3, 4, 5! Grattis, Eva! Tack så mycket. Ja, vi måste avsluta nu faktiskt. Vi har en bil att lotta ut på serielottnummer 4610 och 57 975. Missa nu inte stegen som vi har också. Här har vi den. Vi kommer att lotta ut en bil bland annat. Heminredning och resor för över 30 000 kronor. På Bingolotto, på 7:an, klockan 7. Och vi kör helt utan avbrott. Missa inte då, det kommer att vara stjärnbingo. The Playtones kommer att spela. Det kommer att bli fantastiskt. Klockan 7 på 7:an. Och ring in nu på den här stegen. Ni kan ringa ända fram till söndag faktiskt. Så passa på, så spelar vi stegen på söndag. Bingolottos 20-årsjubileum presenterades av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, direktcharter till Thailand och Mexiko. Audio och video, hemelektronik i butik och på nätet. Och Clas Ohlson,